Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom ställa upp och tolka formler och uttryck. Vad betyder det? Ibland så får ni bara i en uppgift till exempel massor av information. Då måste ni måste kunna ställa upp den. Ni måste kunna också tolka formler, vad det innebär och uttryck då. Jag skulle försöka och ge också skillnaden mellan dessa ord, uttryck, ekvation och sen formel. Okej, uttryck, ni ser inte den här. Inga lika med tecken. Som ni ser, inga lika med tecken, det är bara ett uttryck. Okej? Då kommer vi till ekvation. Det finns lika med tecken, men det finns uttryck här. Uttryck. Det är lika med uttryck igen. Så uttryck på vänster led, lika med uttryck till höger led, då är det en ekvation. Formel däremot är det bara en variabel här. Och här är det uttryck. De är skillnaden mellan dessa olika begrepp då. Och då den som vi ska är formler och uttryck eller ibland kanske ekvation, vi får se. Till exempel den här då. Många företag tar betalt med en fast kostnad och en rörlig kostnad. Fast kanske, ordet fast, förstår ni vad det innebär? Den kommer att ändra sig. Rörlig, den rör sig. Alltså det beror på vilken månad det är, eller hur många månader, hur många dagar det beror på. Eller hur många timmar, till exempel i det här exemplet som vi har. Så hela tiden en kostnad, säger så, det finns fasta kostnader och rörliga kostnader. Okej, så för Alvins städ kan vi skriva att kostnaden är lika med fasta kostnader, är 100 kronor, adderat med pris per timme. Rörliga kostnader är det här, 250 kronor per timme. Städa mera däremot. Städa mera, så har vi kostnaden, lika fasta kostnader är 200, men då är det billigare per timme. Och när man bestämmer vilken av dessa städfirma som man vill anlita, då måste man tänka på hur många timmar vill man ha. Om det bara en timme kanske vill man ha, så det är 350 för Alvins städ. Och för städa mera är det 425. Men någon gång de blir lika eller någon gång, det vet man inte vad som händer någon gång. Så det är jätteviktigt att ni måste förstå fasta kostnader och rörliga kostnader. Ska vi ta några exempel då? Kostnaden i kronor för ett årskort till en simhall och x antal simhallsbesök. Vi skriver av uttrycket 700 och därmed 20x. Tolka 700 och 20 i uttrycket. Så har vi fasta kostnader, skriver vi. Det är lika med 700 kronor. Och 20 kronor är rörliga kostnader. Det beror på 20 kronor per besök då. Det beror på hur många gånger man måste besöka och vad man vill besöka simhallen då. Beräkna och tolka uttrycket
värden är x är lika med 25, så i b då har vi 700 adderar med 20 multiplicerar med 25. Så har vi 700, 25 gånger 20, 25 gånger 50, och 20 är 500, så har vi 1200. Vill man gå simma 25 gånger, då måste man betala 1200. Mer än det, en gång i veckan till exempel, är det 52 eller 50, så har vi 1700 måste man betala. Det beror på det. Ett till exempel, Edwin sparar pengar, nu har han 5400 kronor. Varje månad sparar han ytterligare 200 kronor. Så har vi hur mycket pengar, så skriver jag A här då, pengar är lika med. Den som han har, adderar med 200 kronor i 15 månader. Så har vi 5400 adderar med 15 gånger 2 är 30. Med 2 nollor så blir det 3000. Så har vi 8400. Så efter 15 månader så har han 8400 kronor. B. Skriv en formel för hans sparkapital. Skriver vi S är lika med 5400 adderar med 200 varje månad i x månader. Så är man klart med det. Så, väldigt enkelt genomgång, men jag hoppas att du kommer att lära dig. Titta andra YouTube-lärare, matematiklärare, de är jätteduktiga också. Om du vill fördjupa dig mer om detta. Annars gör jag alla uppgifter i boken, men jag skulle föredra att du ska läsa dem först och göra dem om du fastnar på en eller några uppgifter, så kom tillbaka i mina genomgångar. Men det är jätteviktigt att du gör det först, utan att titta. Hej då bro!